Varför tar du aldrig min kula? Den är mycket finare än alla andra. Därför att golar har inga polare. Tura Knyckers. Höger hand, tack. Förbrytarakademin gratulerar till en mycket väl genomförd kupp. Var har du gömt lullullet? Det var inte jag. Bra där. Mycket bra. Daniel här har bett oss vara ärlig. Och jag vill gärna säga detta rent ut. Men vi har väl ett ansvar för varandra här i kören. Och Lena och jag står i samma stämma. Vi ska väl ljuda ihop hon och jag. Men ska vi bara åse hur Lena lever här i byn? Låtsas som ingenting. Ska vi bara hymla med allting? Stoppa filmen. Det räcker. Varför spelar du in den här filmen? Nils Bjurman hade våldtagit mig tidigare. Rätten har inte kunnat bedöma all den information som har getts här de senaste timmarna. Men finner ingen anledning till att hålla Lisbeth Salander frihetsberövad. Du är alltså fri i väntan på dom. Och du vill inte uppge för oss var Monica befinner sig? Nej, inte i nuläget, nej. Varför inte det? Därför att den som har misshandlat henne kan få tag i den informationen och söka upp henne. Hur skulle han få tag i den? För att han är polis. Titta på Martin. Vilken pudding. Och ändå ogift. Du vet att det ryktas att han så att säga spelar för bortalaget. Jaså? Åh, vad stiligt. Du är en riktig julvästpris. Jättefin. Jaha, det är snart dags för jultomten. Jultomten? Ulf, har inte du någon mysig julsång som vi kan sjunga? Skicka foten vänster om och så stannar vi. Ulf har foten upp och ner. Om ni bara kunde komma till oss. Här i Amerika. Och se vilka möjligheter som finns. Lasse dör. Det säger Lasse varje gång han är förkyld. Jag står vid mitt kaffebord och jag ser hur Lena går över till Stig med ett glas vatten. Medan Arne är ledsen. Och Stig ler och tackar Lena så rart för ett glas vatten. Aldrig att du ser vad jag gör. Har du en enda gång förstått vad jag gör för dig, Stig? Det är ju jag som har hållit dig under armarna, torkat upp efter dig och sett till att du kommit iväg till dina förbannade predikningar. Men jag är väl inte värd någonting? Och ni bara går runt och skrattar och tror att allting är bra, men det är inte bra! Ingenting är bra!